Hej på dig! Ja, just dig. Har du tänkt på det här med räksoppa? Nej, jag är så himla rädd! Nej, jag förstår. Det blir jätterädd. Kan jag få fortsätta den här gången? Är det helt okej? Okej. Jo, det här med räksoppa. Hej Alexander! Hej på dig! Ja, just dig! Just mig, ja. Du, vem pratar du med? Mig! Va? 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 Varför skriker du? Vad fan är det där? Med min tumme! Jag trodde det var en tå. Ja, men det ser jag väl. Men varför pratar den? Jag är faktiskt kvar här. Ja, du kan faktiskt prata direkt till hans ansikte. Men ansikte till tumme? Vad gör du här? Du är ensam med tumme och en kamera. Vad är det för pervers grej? Jag spelar in en vlogg där tummis är med. Ja, men tummis, jag trodde det var i VFX eller grafik eller Photoshop. Inte du jävla glappkäft på fingret. Det här är ju sinnessjukt. Hallå. Alltså, nu är du faktiskt oförskämd. Be om ursäkt i tummen. Va? Be om ursäkt i tummen. Men är du seriös? Vi måste operera bort det där. Ursäkta för att jag förolämpar. Tack! Men alltså, fattar du, det här är ju liksom, hur har du lyckats gjort en tumme? Det här är ju sinnessjukt! Alla har en tumme, tumme i sig. På sig? Alla kan frammana kraften. Alltså, det där var väldigt mycket Star Wars, hörde. Mer smärtsamt än fast du chili. Hej. Du, vad får man om man kastar ögonen på ett hus? Jag vet inte. Synvilla. Ja, okej. Du, vilken sport har mest skurkar? Jag vet inte. Bodling. Det är ganska kul. Hörrni, ska vi inte på någonting? Ja, okej. Ja, kom igen. Vi drar, kom. Det var problemet där. Han älskar mig inte längre. Okej, ingen aning om problemet. Jag antecknar. Mycket intressant. Jag är alldeles ensam. Fast jag känner mig ganska iakttagen. Ja, jag skriver ner lätt paranoia, ja. Jag vet inte, det är tvättmedel inblandat och förra veckan var det ännu värre och det är liksom, de håller på så här bara. Ska vi käka pizza? Pizza. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Om ni vill se fler videos där vi leker med våra tummar. Det här lät sjukt. Så går vi vidare till Hampus kanal. Lägg i beskrivningen och kort och allt möjligt. Så. Exakt. Hello! Det är ingenting. Då kör man in den här örat. Nej, Ica, nej. Och så vrider man tills de blir på gott humör. Eller inte är vi medvetande.